Ja, det undrar jag med. Det ringer. Det ringer. Nice. Då. Fuck, det är någon tjej som länkar sin blogg. Fan vad läskigt. Ska jag klicka på den bloggen? Candy heter hon. Da fuck. En Apple-data i bakgrunden. Kan man ha för att titta vid dator vid. Den har ett bärbart tangentbord. Bärbara tangentbord är bra att spela saker på. Och klicka på V och A och I och U och skriva F-U-L. Denna låt har ingen mening som ni kanske har med. Det här är den här killens fame and moment för han är med på detta klipp. Va? Ja, vi ses. Ja, bra. Jag tyckte han hör mig. Hej. Tjena fan. Nej, så tuttar då. Skiter. Visa brösten. It's a golden dildo! Nej, det är en silvrig. Ingen smilen, jag sitter och skriker och nu om lampa i bakgrunden och sen lampa jag också hemma nu. Alltså du vet, jag ska filmas också och då kan man ska fin tröja också. Nej. Hörru, sluta du. Klockan är what the fuck, ser ut som en gris. Nej, inte kille med dildo. Nej, sluta, vadå pis om dildo? Put your hands up! Put your hands up! Han har sprit och öl bredvid sin soffa, nej. Åh, en tjej! En tjej! Det är en tjej, nej. I'm gonna go Dexter all over you. Ja, tjena, välkommen hit till femte delen av Helix Alexson sitter och slickar röp. Sexy baby. Aj. Pokémon måste döda fler. Någonting mer. Jag kommer inte ihåg texten, förlåt. Nej, he's a Nazi on the dance floor. And he's dancing like he's never danced before. Hey! Fan, du pil. Wa hej. Vad ska jag fan som är fett? Ava vad det sitter the magic way. Har han hinna vara till. Hej. Har vi det vi ser har han med dig bara. Kinda vad det sitter och tar av dig så. Singing-ing-dong-dong, singing-ing-dong-dong, singing-ing-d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 ing-
Jag tror jag måste gå pinka faktiskt också. Kan inte pinka. Gör inte du det? Du! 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 Ja men du, min mössa du hade. Jo. Hej, jag är boobies. Bobo, bobo dit. Vart jag än i världen vänder står jag här med. Vart jag än i världen vänder är det killen som ligger naken på en säng och visar sig själv i chatroulette. Boing, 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 boing. Jag gjorde så. Bon, tjugo bon, du har glasögon. Inte du, men det är hon som var innan dig och dig och hej och hej. Du är brunt hår och du har inte hår alls. Och du är lite Nora och jag gillar inte dig. För du är en jävla brett och du har en massa på dig, inte jag, men det har du också. Jag har inte det, varför andra sitter så runkar nu. Sitter du vid en iPad? En iPad, jag får visa en bild på en tjej, en ful tjej. Kan du inte göra favorit? Mm, en iPad. Coolt. Nu lämnar hon. Hon hatar det, tjena.
I like your hair. You look like a mean. Kolla, du ser ut som mig. Fast jag har helt annan hårfärg. Jag har en galen stil! Vart är ni bäde bäde? Du och tutta, det har jag också. Kolla. Nej, grabben. Livet är hårt. Hej, grabben. Vad händer? Vad är du då? Nej, men vad fan ska inte lämna? Det kan vara trevliga. Men du är inget trevlig alls. Man får kolla mot mig. Jag har inga droger. Jag begär ett svar! Är jag bra på att sjunga eller ick? Drugs, man. The hell of a drug. Jag tar inte mycket kokain idag, sorry. Du är kines. Dina ögon är så vackra. Och den tandborsten du har i munnen, eller fan det är, för de är också vackra. Mitt hår är värsta. Oh yeah, baby. I like your windows and windows and shit. I like to touch myself in bed.